Katrin. Leendet te vackert, ja hela hon är fin. Hon lever i sitt helvete med fördragen gardin. För Roffe hennes snubbe, han beter sig som ett svin. Han blåser alla stålarna på krogen, det är känt. Han kommer in på fyllan och startar argument. Uff, baff, när spenet spräckt han revbenen. Hon säger att hon gick in i dörren. Var inte taskiga eller hårdhänta. Alla underbara kvinnor är från ovansen. Var inte taskiga eller hårdhänta. Alla underbara kvinnor är från ovansen. Där sända. Roffe är ett offer för arbetslöshet. Han sitter i sin soffa och zappar tv. Kan inte pröjsa hyra, inte pröjsa el. Efter fjärde grogen han börjar leta fel. Frugan kommer hem med alla stålarna. Hon säger, hej älskling, hur var det idag? Buff, baff, ögonbrynen, alla tänderna. Här kommer gamla trollet av en sjuka. Var inte taskiga. Leendet vackert, ja hela hon är fin. Hon lever i sitt helvete med fördragen gardin. För Roffe hennes snubbe, han beter sig som ett svin. Han blåser alla stålarna på krogen, det är känt. Han kommer in på fyllan och startar argument. Buff, baff, ögonbrynen och revbenen. Hon säger att hon gick in i dag.